Visste du att det smakar lite dinosauriekiss, det gör det. Som är 50% ett bär. Ursäkta mig. Det finns. Det finns. Oj, varför skrek jag? Är det det? Skämtar du med mig nu? Är det det? På 1800-talet då byggde man dynamit med jordnötter. Förlåt. Det blir så hemskt med mig. Vi tar det igen. Visste du att... Hej, tvillen Lindberg här. Emma och... Amanda heter jag. Vad ska vi göra i... Tiden är inne. Ska du eller jag? Jag? Okej, okay, jag ska. Mm. För jag tiden kan annars säga det. I'm so sorry. Idag är det dags för konstig fakta del 2. Vi ska alltså lista konstig fakta som är totalt onödig som ingen vill veta men som ändå är lite kul att veta. Är du redo för första? Jag är redo, för jag har inte hört de här. Nej, det är första gången jag hör dem. Visste du att... Kom till saken. Det är omöjligt att humma samtidigt som du håller för näsan. Ja, det är helt sjukt. Testa. Det läcker. Vet du varför det är så? Nej. Det är för att det är nasalt ljud. Jaha, har jag lärt mig? Har jag missat den lektionen också? Missade den lektionen också? Är det sant? Jag tror att du gjorde det. Ja, det var en liten starter. Visste du att sannolikheten att vattnet som du dricker innehåller en molekyl av vattnet som tidigare har gått igenom en dinosaurie? Men vänta. Okej, säg det lite. Vänta. Här får du vatten. Helt vanligt vatten. Får jag dricka? Du får dricka. Hur smakar det? Helt vanligt vatten. Sannolikheten att det här vattnet som du precis drack, att det innehåller en molekyl av vatten som tidigare har gått igenom en dinosaurie. Vänta. När vi snackade om gått igenom, ja. Är det då dinosaurien har druckit sen kissat? Ja, förmodligen. Hur stor tror du sannolikheten är att en molekyl av det vattnet har gått igenom en dinosaurie? 50%. 50%? Ja. Är det 100? Det är 100. Det har gått igenom. Det har med 100% sannolikhet gått igenom en dinosaurie. Men då allt vatten har gått igenom en dinosaurie? En molekyl av det vattnet. En molekyl? Ja, att vattnet, att det innehåller en molekyl. Det är lika med 100%. Coolt, för då är det som att jag reser i tiden nu. Det har ingenting med varandra att göra. Tänk att jag och en dinosaurie dricker samma vatten. Tänk. Det är lite galet. Det smakar lite dinosauriekiss, det gör det. Det gör det. Vi smakar. Nej tack, det är bra. Jag blir inte så sugen nu. Vad konstigt att det är bra att dricka vatten. När det är egentligen är dinosauriekiss. Allt vatten är inte dinosauriekiss. Eller bajs. Något. Eller svett. Något har det ju varit. Det är fotsvett från en dinosaurie. Jag är nöjd faktiskt. Du är nöjd? Ja. Du ställer undan det. Jag ställer undan glasen. Visste du att... Nej. Var det en fakta? Det är omöjligt att kittla sig själv. Det som gör att man blir kittlad är också att man blir överraskad. Vilket inte går om man gör det själv. Det går inte att överraska sig själv. Kittla dig själv. Jo, men det går ju att... Alltså på foten så här. Så går det ju att kittlas. Kittlas det nu? Ja. Okej, okay, så om du tar upp foten. Ja, nu kittlar jag mig själv. Ja, och så tittar du i kameran. Det kittlas lite. Ja, så tittar du i kameran. Det är nog ganska stor skillnad. Gör det själv. Nej, jag vill inte göra det. Jag gör det själv. Jag tror på min fakta, Amanda. Det är du som inte tror på den. Jag tror på den nu. Bra. Men vad? Ja, det är klart för att ibland om man är så helt avslappnad, då är man ju inte kittlig längre. Nej, exakt. Man blir ju kittlig när man spänner sig eller när man blir överraskad. Så jag, då, de personerna som är kittliga, är det så spända personer då? Ja, jag alltså. Och de som inte är kittliga, det är så avslappnade. Chill, coola, avslappnade. De som går bryr mig inte, kåbry. Exakt, de som går mycket på yoga och spa och sånt. De är kittliga. Det här skulle vara jättespännande att göra statistik på. Verkligen. Hur många av dem som går på yoga flera gånger i veckan som är kittliga versus hur många av alla andra som är kittliga. Men yoga är också avslappning precis då när man kör yoga. Ja, ja. Alltså, meditation. Ja, ja. Spa. Lugna, avslappnade människor. Ja. Visste du att människan som art delar cirka 50% av sitt DNA med bananer?
som är 50% ett bär. Nej, vi har 50% av vårt DNA har också bananer i sitt DNA. Ja, då är vi ju 50% ett bär. Eller så är bananer 50% människa. Då kan inte vegetarianer äta banan. Men det innehåller ju inte människa. Nej. Eller gör det det? 50% av bananen är ju som en människa. Nu blev det lite svårt där. Har du faktat kollat detta? Jag har försökt faktakolla det. Och då så hittar jag 60% av vårt DNA har också bananflugor. Och så står det också att många frukter har 50% av samma arvsmassa DNA som vi har. Men det står inte specifikt bananer när jag faktakollar det. Så det kan vara dåligt faktakollat det här. Alltså generellt allt vi säger i de här videorna. Ta det med en nypa salt. Ta det med en nypa salt. Så vi är hälften bananer, hälften människor. Ja. Fast vi, du och jag, vi är 40% bananer. Och 40% nektariner. Nej, vi är 40% bananer, 40% människor och 100% tvillingar. Jag är 30% nektarin. Jag vill inte vara med på din grej. Jag var 30% negativ. Det förstör ju mina idéer här. Din humor blir lägre och lägre. Det blir det. Det är inte mitt fel, det är du som sätter dig i den positionen. Varför har du riktat micken på bara dig? Vill inte du att mina skämt ska komma med i videon? Tanken är att så, åh nej, det var jättedåligt ljud på dig så jag var tvungen att klippa bort jättemycket av det du sa. Visste du att Kalle Anka var länge förbjudet i Finland? Eftersom han inte hade byxor. Detta har jag hört. Detta har jag hört, det är helt sjukt. Ja, absolut, att han har inga byxor. Men det har inte ankor heller. Nej. Eller, liksom, ett annat djur har inte byxor och de får gå på stan. Jag tycker det är konstigare att han har tröja då. De borde förbjuda det för att det är en anka som har tröja. Men också, jag tänker att det här, vad heter det? Det här programmet när man så spanar på djur och ser djur ligga och ha sex. Det får sändas på tv. Men Kalle Anka utan byxor. Nej, usch. Det vet vi för sig inte om det har fått sändas i Finland. Finland kanske har förbjudit all typ av djurfilm på grund av nakenhet. Kan vara så. Kan vara så. Alla djur i hela världen. Framförallt undrar jag om Naked Attraction finns i Finland. Jag måste kolla det. Det tror jag inte. Finns det så har de kommit på bättre tankar. Men det konstiga är... Det finns! Det finns. Oj, varför skrek jag? Men jag tycker att det konstiga är inte att Kalle Anka inte har byxor på sig. Det konstigaste är att Kalle Anka har en tröja på sig. Ja, det var ju exakt det jag sa för 2 minuter sedan. Ja, jag kanske inte lyssnade. Jag håller med. Hade han inte haft en tröja på sig, då hade man aldrig reflekterat över att han inte hade byxor på sig. Nej, då har man inte tänkt att han var naken. Så det är på grund av att han har tröja på sig som man tänker, han har inga byxor på sig. Exakt. Visste du att en snigel kan sova i 3 år. Nej, skojar du? Nej. I 3 år? I 3 år. Det är helt sjukt. Det är nästan som du. Ursäkta mig! Vad insinuerar du? Ursäkta? Vad sa du precis? Tänk att man själv, om man har sovit så i 10 timmar, så är det som att man bara, gud, jag har sovit bort hela dagen. Ja, verkligen. Jag har sovit bort hela mitt liv. Hela min tonår. Jag vill veta hur länge sniglar lever. Tänk att sova hela högstadiet. Alltså tänk att du ska börja 7:an imorgon. Går du och lägger dig, vaknar upp och så bara, nej just det, du ska börja 1:an nu för att du har redan gått, det har gått 3 år. 7, 8, 9. Nu ska vi se hur länge sniglar lever då. Vad jobbigt om det är så 4 år och att de kanske sover. Jättejobbigt. Mördarsnigeln har en levnadslängd på maximalt 1 år och vuxna sniglar som har fortplantat sig under våren och sommaren dör när Kina kommer omkring oktober. Vänta, så då sover de längre än vad de lever. Så då är det en överlevnadsteknik. Många arter lever bara en säsong, men det finns också de som kan bli över 30 år, som vinbergssnäckan. Så att den kan bli 30 år. Men i genomsnitt då, om man tänker att vi lever i 70-80 år, då är det som att vi skulle sova i 7-8 år. Inte så sammanlagt, utan en gång. Men det är så mycket man missar. Nu kanske inte så mycket som händer i snigelvärlden, tänker jag kanske. Men hur mycket som helst som händer i snigelvärlden. Om vi hade sovit i 3 år, alltså det hade ju varit som att komma upp till en helt ny värld. Tänk om man hade gått och lagt sig innan corona kom och vaknat nu. Och bara, det är någonting som känns annorlunda. Det tycker jag är det sjukaste. Alltså tänk att vakna, alltså tänk att gå och lägga sig 2000. Och vakna 2010. Tänk att gå från att så, smartphone inte finns. Till att, liksom, det finns. Ja, men
Men tekniken utvecklas ju extremt fort. Ja. Så på 3 år händer det ju mycket. Jag skulle säga så här, jag rekommenderar alla ni sniglar där ute som brukar sova i 3 års tid att så här, gör inte det. Nej. Om du har max 30 år att leva, det är ganska slöseri med tid. Hashtag, sniglarna förtjänar ett vaket liv. Och jag står bakom. Vi har en insamling som vi länkar i beskrivningen. Visste du att det vanligaste ordet världen över... Oh, gissa, vad tror du det vanligaste ordet är? Världen över. Världen över. Oj, då tänker jag att det är typ okej. Okay. Såg du vad det står? Nej, är det det? Skämtar du med mig nu? Är det det? Ja. Varför gissade du på okej? Okay? Jag tänkte också gå vidare. Jag tänkte bara, jag säger bara okej. Okay, så har jag fått det sagt. Det är jag det. Är ett geni. Nej. Alltså, ni såg det här först. Jag är ett geni. Du är tjurkikare. Nej. Okej, vad är det näst vanligaste ordet då? Mm. Nej. Nu har du tappat det. Det skulle vara min andra gissning efter okej. Okay. Det finns ett annat ord som är efter det. Ja. Det är inget ord. Det är ett ljud. Jag sa inte vanligaste ljudet. Nej. Jag sa det vanligaste ordet. Okej, okay, då kan jag utesluta Bob också. Ja. Ja. Hej. Nej. Hi. Sallad. Va? Jag bara gissade. Nej. Nej. Det är några som har lyckats väldigt bra med sin marknadsföring. Nu sätter hon det. Va? Netflix. Nej, men. Nej, några som har lyckats riktigt bra med sin marknadsföring. Nu har hon det. Ritkakor. Men Amanda! Coca-Cola? Ja. Hur sjukt är det? Det är sjukt. Alltså okej, okay, kan jag ändå köpa? Ja. Det är sjukt att du gissade det. Ja, det är helt sjukt. Men okej okay är ändå, det använder man ju i väldigt många olika språk. Men Coca-Cola, av alla ord, så är Coca-Cola det näst vanligaste ordet världen över som vi använder. Men tänk att det är också så, varje gång man så är på restaurang och någon frågar, vad har ni för läsk? Coca-Cola, Fanta, Sprite? Nej. Det händer ju faktiskt väldigt sällan. Ja. Man säger ju vad vill du ha och så läser man menyn och så säger man det man vill ha och det är inte jättemånga som... Men någonting som sägs väldigt ofta i Sverige, vad jag hör, vad? Ska du till affären? Kan du köpa en cola till mig? Väldigt ofta. Kan du köpa en cola till mig? Du menar alltså att du är en stor bidragande faktor till att säga ordet Coca-Cola? Jag har aldrig sagt det i hela mitt liv. Däremot har jag köpt många för att många säger det till mig. Du menar att du inte köper cola till dig själv? Du har sagt Coca-Cola. Exakt. Nej, jag har inte sagt Coca-Cola. Jag säger... Du sa precis Coca-Cola. Ja, det gjorde jag. I och för sig. Men jag säger, jag ska till affären. Är det någon som vill ha någonting? Och så säger de, jag vill ha en Coca-Cola. Och då säger du, okej, okay, en Coca-Cola. Nej, någon som vill ha någonting. Nej, då säger jag, okej. Okay. Du har ju sagt Coca-Cola. Ja, men väldigt få gånger i mitt liv. Ja, men vi har sagt det ungefär 10 gånger i denna videon bara. Just det. Så nu har vi bidragit till att Coca-Cola är ett ännu vanligare ord. Gud ja, för de här 5 gångerna, oj vad det bidrar. Oj vad det bidrar. Ja. Oj, oj, oj. Visste du att... Nej. Jordnötter, det är gott. Det är väldigt gott. Det är gott. Mm. Men visste du att jordnötter inte innehåller jord? Visste du att jordnötter är en av beståndsdelarna i... Raktisch. Dynamit. Är det explosivt? Jag vet inte. Det är en av ingredienserna för att göra en dynamit. Vet du, jag tror att detta gick till. Nej. För vem kommer på det här om det inte gick till så här? Man står och ska göra en dynamit så, ja. På kvällskvisten. Ja. Och står man och så, som man gör. Vad ska vi ha i? Ja, vi har lite explosiva ämnen där, lite sprängmedel där, lite så laddning där. Åh, jordnät har vi gått. Oj, jag tappar i. Kanske funkar. Lite där. Och så har man en jordnötsbomb. Och så tror man att det är det man ska ha när man gör en dynamit. Exakt. Och sen så forskade folk så flera hundra år senare och bara, på 1800-talet då byggde man dynamit med jordnötter. Så det ska vi göra idag. Mm. Men tänk om dynamit hade varit jordnötsallergiker. Det hade ju inte blivit men samma sak. Men han äter ju inte dynamiten. Nej, men han kanske är luftburet allergisk mot jordnötter. Oh, men vänta nu. Om dynamit ingår, jordnötter ingår i dynamit. Om man exploderar, om det sprängs, då kommer jordnötsallergiker få en allergisk reaktion. Då måste
kanske det var, men det har man aldrig hört talas om. Nej, man har aldrig hört talas om så här. Jonas allergiker dog på grund av dynamit som sprängdes en kilometer bort. Men en kilometer, herregud, en kilometer är man inte luftburet allergisk mot. Nej, men det exploderar ju. Ja, ja. Kanske det. Okej, så här, Jonas allergiker klarade sig från smällen, dog av allergisk reaktion. Ja, jobbigt. På grund av jordnötter i dynamit. Exakt, för att det var en dynamit som smälldes. Exakt. Och i dynamiten fanns det jordnötter. Och när den sprängdes så spred sig jordnötterna. Ja, just det. Wow, det satt den. Nu vill jag veta. Är det någon som är jordnötsallergiker här som tittar på den här videon? Som har varit i närheten av en dynamit någon gång och kan bekräfta eller dementera det här riktigt. I really, really, really wanna know. Nu är det sista faktan här. Visste du att kackelackor kan leva i flera år utan att kackla? Nej, men nej, förlåt. Förlåt. Det blir så hemskt många gånger. Vi tar det igen. Visste du att kackelackor kan leva flera år utan huvud? Men gud. De har plockat bort huvudet. Nej. Om de blir av med huvudet så kan de fortfarande fortsätta leva. Gud. I flera år. Det är helt sjukt. Det är inte som att de har ett avtagbart huvud. Är du psykopater? Nej, men tänk om du hade gjort det på mig. Du har tagit av mitt huvud och jag bara så... Bry mig inte, kobry, fortsätta leva som att ingenting har hänt. Lever längre än vad snigel sover. Oh my god. Det är helt sjukt. Ja. Det är faktiskt helt galet. Ja. Skickligt. Skickligt. Bra jobbat. Okej, huvudet bort. Mm. Då tappar man ju hörsel, syn och smak. Ja. Men då måste ju kackelackor ha väldigt mycket av sina sinne. Alltså huvudet kan ju inte vara ihopkopplat med kroppen på kackelackor då, tänker jag. Och hur äter man? Det kanske är därför de bara kan leva i 3 år. Det kanske är så att de klarar sig 3 år utan mat. Fast det vore helt sjukt om de klarar sig utan mat i 3 år. Men det gör ju vissa djur. Typ ormar klarar sig skitlänge utan mat. Men inte i 3 år. Nej, men typ 3 månader. De äter ju en... Ja, men det är skillnad på 3 månader och 3 år, Emma. Det är väldigt stor skillnad på det. Jag förstår inte vad du menar. Nej. Jag tycker inte det är skillnad alls faktiskt. Vad det är helt också att se så en kackeläcka springa runt utan sitt huvud. Ja, det kanske är en grej. Kanske bara vi som inte har sett en kackelacka utan huvud. Okej, det här var i alla fall all konstig fakta som jag hade hittat för denna gången. Det var väldigt konstig fakta. Det var konstig fakta. Ja. Då har jag lyckats med mitt mål. Som var att jag tittar konstig fakta. Just det, konstig fakta. Exakt. Vilken slump, för det var precis konstig fakta som du har läst nu. Det var ju det. Gillar ni den här videon? Gilla videon så vet vi det. Vill ni se fler såna här videos, säg det så vet vi också det. Följ oss på sociala medier.